Tjena mors och välkomna till en ny video. Idag har vi en liten specialare. Jag har nämligen med mig Axel Granqvist här. Tjena, tjena. Vi ska gå igenom Axels CF-lopp när han sprang VM-natt här för några dagar sedan och tog en säker guldmedalj. Så det är där vi ska gå igenom lite här. Vi ska analysera loppet och så ska vi fråga Axel om lite saker att se vad han kan dela med sig av från det här loppet helt enkelt. Nu kör vi. Låter bra, vi kör igång. Det är då 50% hastighet då. Ja, hastigheten ligger på 50% här för att vi enklare ska kunna hänga med eftersom det går väldigt fort annars och det är väldigt svårt att hänga med. Och därför, för att man ska hänga med bättre, har jag också lagt in en liten kartbild från CF för att man ska se vart Axel springer hela tiden. Annars hade det kanske varit helt omöjligt att för de flesta att Jo, men se var man precis, är. för så när man springer i teknik, just det är ofta bara en själv som får på att man ska kolla på bakom och försöka ge mig det. För det är bara en själv som vet när man ska kolla på. Så jag kollade igenom videon lite innan och det var jättebra tänk. Men i det här tempot är det lite mer hanterbart. Men ja, jag verkar mejla tvåan i alla fall, det är bra. Ja, men vad säger du? Jag som inte spelar så mycket Catching Features då, och tycker det är ganska svårt, skulle ändå säga att den här kartan ser ut att vara ganska klurig. Om du jämför med liksom andra lopp, är det här en svårare utmaning än oftast? Alltså det är ju väldigt så liksom detaljerat, mycket detaljer. Dock är det ju inte särskilt kuperat, vilket gör att man gärna springer rakt på och läser av saker längs vägen. Och det passar mig lite bättre när man ska hålla på och tänka runt på varje val. Så man klipper en brant här, snyggt. Så det blir mest ligga längs sträcket, läsa av saker längs vägen och försöka få. Men det är helt klart, det är ju en av de klivigare kartor att springa på. Så här ligger det och läser av om det kommer i stenar här. Ja. Och ska jag få punkt höj, sten, punkt höjd och sändning mot branten. Du ser om... Men det som hände är att det var ju både medistans och långdistans innan och då tappade jag bort mig på de här långsträckorna och chokade helt. Så det här loppet tycker jag till lite bättre. Jag tänker så här, som sagt, som på tidigare temat, jag som kanske inte är så bra på Catching Features tenderar att släppa springknappen ibland för att hinna hänga med i tempot. Men jag antar att du aldrig släpper springknappen i princip. Nej, det blir typ full fart hela tiden. Jag kommer inte ihåg det. Det är nog säkert att tappa bort mig rejält. Då blir det nog ett kort stopp. Jag lyckades läsa in mig ganska snabbt ändå. Då finns den här funktionen att trycka lite extra hårt på att läsa kartan-knappen. Då går tiden lite långsammare. Men man kan inte röra sig. Det är ett litet lifehack som inte har i riktig orientering. Precis. Man bara skulle stanna tiden ibland. Ja, nej, så nu dyker ni här bakom branten. Jag tror det är nu nästa sträcka här som jag har dykt ut lite från till höra. Det är nästa sjuan tror jag. Den här gick ganska bra. Men ja, som sagt, det är ju det är mycket ligga i sträcket. Bocka av saker längs vägen. Hålla koll på vart man är. Man ser inte sig själv som man ser till filen här till vänster. Nej. Man ser inte vart man är. Det jag ser är ju det till höger. Så det är verkligen att vara med i huvudet.
ha koll på vad man passerar. Mm, verkligen. Jag vet inte riktigt, det vet kanske du heller, exakt hur mycket snabbare det går. Men tanken är ju med catching features att löphastigheten ska gå mycket snabbare än i verkligheten, för att man missar ju den här fysiska utmaningen som man har när man springer riktig orientering. Så för att det ska bli fortfarande svårt så är det väl, ja, säg att det är gånger 5 i hastighet eller något sånt där. Mm. Ja, men jag tror det är väldigt bra kalibrerat, så vi tar ju på att man, ja, man har ju liksom exakt, man behöver inte liksom fundera på att läsa kartan och springa samtidigt liksom, utan den har man bara i ansiktet. Så just det momentet, det är ju, får man ju gratis, och då är det bra att det går lite snabbare, så att det blir lite intensivt. Ja. Nu frågar jag om det är den här sträckan jag tar bort mig lite på, kommer inte riktigt ihåg. På punkterna här i alla fall. Ja, jag tycker det är svårt att hänga med även om jag har en även om det går i 50%, om jag inte kollar på pilen där på sidan liksom, att ja, 50% hade varit lagom för mig. Ja, men jag håller med, det är, när man kollar på så här då är det skönt att ha den där pilen bredvid som visar vart man är. För man ska verkligen fokusera på att hänga med. Men det blir ju så, när det är sånt här VM-lopp som betyder extra, då pumpar man ju upp sig själv innan, slår på adrenalinet och ser det fullt. Ja. Men den här sträckan är också ganska bra. Det kanske är ännu en sträcka. Jag tror att två sträckor jag tar bort mig. Men jag fick loppet väldigt bra. Det var inte den här sträckan du var bort dig på, eller hur var det? Nej, precis. Nej. För det är... Ja, jag tror den här glider ut mot höger. Ja, det är många längre sträckor här. Ja, nu springer i träd också. Oh, två stycken. Ja, jag tror det här som stressar upp mig. Nu blir jag stressad. Tappar riktningen direkt. Ja, för de som inte vet kan man... Jag vet inte, jag antar att... typ på de här lite bättre banorna och loppen så kan man inte göra det, men på vissa banor och tävlingar kan man ju springa in i träd så att man ramlar och blir stillastående i 5 sekunder. Precis, det är en funktion som den som gör banan eller kartan kan stänga av, för så standard är det att det är påsatt så att när man springer in rakt in i träd och så ramlar man och ligger still i 20 sekunder. Och det är ju väldigt jobbigt. Så det brukar de stänga av. Utan nu är det mer bara att man fastnar lite och byter lite riktigt. Vilket är irriterande bara det. Men... Mm, men det är ändå en... Nu ser vi inte på den här kartan kanske att det är så mycket så kallad CF-löpteknik som behövs. Men på vissa banor och kartor där det är lite mer buskar så... kan vi urskilja de bästa från de lite sämre, att de lyckas undvika alla buskar hela tiden och på så sätt springa mycket snabbare. Ja, precis, det är löjligen att hitta de lätta stråken och inte springa in i saker, det tappar man en start på. Och även typ att så här, rycka sig upp för små, det som man är hoppa också. Ja, men hugga sig fram över branter för att liksom, ja, det går att känna fart på det. Men ja, den är ju ganska smärtsligt. Nej, men jag tycker det ser väldigt stabilt ut än så länge. Du håller dig hela tiden nära sträcket och känns inte som några osäkerheter. Nej, det kändes bra hela vägen. Får man det låta som att det är världens VM-lopp det här. De tar ju lite seriöst därför. Det är ingen prispott eller så, antar jag. Nej, jag tror inte det var sånt i år. Bara ära. Ja. Sen, det kanske är efter det här spelats in då, men det ska ju vara en...
stafett och massstart. Så är det online då. Nu på lördag. Eller datum 2-3 februari. Det blir kul. Om man kommer in och kolla om inte, om det inte har varit. Och där, perfekt. Mm. Det ser så rätt ut. Ja, men att ha koll på vilken riktning man ska ut i. Kommer in i kontrollen. Se, jag vänder ganska snabbt åt det håll jag ska utåt. Det finns ju också tid att tjäna. Vi ser hur jag... Ja, man märker att du ligger väldigt nära sträcket som sagt hela tiden. Det lilla du kan tjäna i höjdskillnad känns som det bara kan göra det svårare på en sån här typ av bana. Ja, precis. För då vet man, om man kör rakt på så vet man att man är nära sträcket och har då lättare liksom att ha koll. Mm. Där var det att runda höjden lite. Jag har kunnat zigzagga upp för branten för att känna tid. Men, det gjorde jag. Men hur är det? Back in the day så när man sprang upp för backar så kunde man hålla på och dra fram och tillbaka med musen för att det skulle gå fortare. Men, ja, precis. Man sprang det är inte så... Det är typ bara när det blir tillräckligt brant. Jag är inte mästare på det. Ska ni fråga min brors efter att han kan det där? Nej, men, jag vet inte. Jag har hört att de har tagits bort som man inte kan göra. Men det kanske inte... Ja, där kom faktiskt en liten dom. Ja, precis. Jag var på väg rakt ner så blev jag osäker på att jag kom ner till vänster. Så. Ja, där har vi Axels första bom på 3 sekunder. Nej, utan det är väldigt brant. Då kan man tjäna tid på att vara smer rakt upp att springa i sidled, bygga upp fart och sen rycka snabbt upp att få med sig farten. Men det är inget jag är proffs på. Men det var väldigt rolig karta och banan. Det ser väldigt roligt ut. Mm. Men lite så här, skogen är lite tät liksom. Det känns som det är lite nedsatt sikt till stor del. Ja, precis. Det är inte bara kolla rakt fram och springa ut. Det är... Speciellt när det är natt också. Många typa saker. Jag tänkte på det liksom. Är det stor skillnad den här, att springa i den här terrängen på natten jämfört med dagen? I hur långt man ser och så. Ja, men så är det ju. Det är sikten ganska stor skillnad. Sen lyckades jag ju få mitt bästa då på natten av någon anledning då. Men det är ju klart lättare att köra på dagen. Sen, ja, det blir inte att jämföra med natt och dagorientering vanligtvis heller. Men det är en liten svårare grej att springa. Och det är en seg vändning där tycker jag. Hopp ner för backen. Det är små saker. Mm. Ja. Sånt som jag aldrig skulle lägga märke till. Men det är sekunderna som spelar roll om det ska vara vinst eller förlust. Ja, precis. Det är som att jag sprang lite snett ner också. Ofta när det blir för brant så går det ju snabbare att springa lite diagonalt än rakt ner. Ja. Annars fastnar gubben. Hoppar ner för brant, snyggt. Det känns mycket bra. Man kan hoppa väldigt långt. Ja, det går till med fart och flyger man en del. Hur att man inte kan skada sig. Ja, precis. Det borde man införa. Ja. Man råkar stryka fot om man satsar på mycket. Det är väl det de har lärt in när man springer i träningen. Varifrån är den här kartan? Vilket land? Jag tror
om det var Spanien de sa. Det känns inte så spanskt, jag vet inte. Nej, det känns inte så spanskt. Nej. Det kom väldigt intensivt över VM:et. De annonserade bara en vecka innan, så började de lägga ut banan direkt. Så jag inte så påläst. Nej, jag såg där att du sprang väldigt många gånger på reruns på träningsklopp 1. Ja, det är en gammal hetsgrej mellan mig och Victor Gunnarsson. Måste vinna träningarna innan VM. Jaha, jag tänkte att det var för att du skulle lära känna terrängen också. Ja, dels det, men nu har jag nu kommit kvar som här. Det var helt lost. Jag tror jag nog att jag är... Ja, precis. Nu fick jag den där trekantstenen. Och ett till kartsup. Ja. Det var en rejäl. Det var nog en 15-20 sekunder då. Just det. Men den här hade jag glömt bort. Så det exakt så där jag gjorde på medelången. Bara tappa riktningen lite. Ta bort kylda stenarna. Alltså. Ja. Nu fick jag sätta sig med den ganska snabbt. Så nu har jag nog lite högre puls alltså. Så jag vet inte om det kommer att vara misstag. Yes, nu kommer jag åt 16. Snart i mål. Ja, bara några kort sträckor kvar här. Så vi kan hålla upp det där igen. För här går det säkert för kullen. Ja, det känns som det var... Det kändes som det var en väldigt stor höjd för att vara en kurva. Eller ja, det blir två kurvor och sen med gruppen. Det är ganska mycket. Jag klippte väl allt den efteråt. Ska vi se om jag inte vill ha det där. Gå ner i sänken. Jag håller höjden där. De här stenfälten typ ändå ganska tydliga i terrängen. Ja, det är ganska skönt med det här spelet, att allt som är på kartan är helt tydligt. Ja, det är, man vet liksom hur det ser ut. Ja, men verkligen. Det känns som det är en välgjord karta. Annars är det väl att någon har gjort sin första karta, kanske för att han hamnar på fel sida av höjdkurvan eller något sånt. Men den här vet man ju, det är hög kvalitet på de bästa kartorna. Ja. Till exempel om du springer den här liksom träningsbanorna så ser du så här ser en sten ut, så här ser stenskravel ut, alltså, för det ser ju kan ju se olika ut på från karta till karta liksom, eller den som har gjort kartan. Det blir så ett modellevent i någon tävling liksom. Ser man en sten så vet man att den är på kartan. Nu ska jag hitta hela sänkan. Sen tror jag det är bara ett vårdryckan på lokalen. Nej, men jag måste säga att du har skött dig med bravur på det här loppet. Ja. Jag är fascinerad i hur du kan springa så bra. Och jag måste ta upp det. Det är ett litet rykte jag har hört. Att du inte missade ett CF-lopp på... cirka 10 år. Är det sant? Det är inte alls sant. Det är inte sant. Nej, det är sant. Alltså, jag är uppehållt. Det finns ju en ranking som är riktigt över den. Den där har jag väl legat liksom med oavbrutet väldigt länge. Men det går ju några lopp ibland och skiter i det som är tråkiga eller att man är borta på något. Ja, men du är ju liksom... Under hur lång tid har du spelat kontinuerligt, alltså minst kanske, bortsett från om du har varit borta, har du spelat liksom någon gång i veckan? Hur länge har du gjort det här liksom? Svårt att säga, men det blir säkert uppehåll lite mer ibland så, men man började liksom när man var typ 8. Men sen tror jag spelade på några år däremellan. Men nu har det ändå hållit på ett tag. Det är ju kul när det kommer såna här kartor som är roliga. Skulle du säga att du kan ha nytta av det här i
i din orienteringssatsning. Ja, men jag sa det i någon intervju någon gång att speciellt höjdkurvorna, att i och med att allting stämmer skillnad från livet, så att det kanske inte det kanske inte blir fullt fel. Allt stämmer här, så då lär man sig väldigt bra på det. När jag var liten liksom. Jag var 12-13 bast och spelade här. Det var bra. Nu var man bara... Nu går det bara sig själv. Ja. Men riktigt fint lopp, Axel. Tack för att du ville gästa min kanal här idag. Ja, och grattis till VM-guldet. Tack, det kanske är det enda man får i livet. Ja. Passa på att njuta. Ja, VM-guld i Catching Features natt är väl ändå ganska högt upp på meritlistan. Ja, men, precis, och rätt in på meritlistan som hon har hemma. Jag hoppas man får en pokal man kan sätta upp. Ja, men som sagt, det är trevligt att du ville vara med. Och ni som kollat på videon, ni får gärna säga om ni tyckte det var ett uppskattat koncept. Skriv vad ni tycker, om det, ni vill ha mer av det här eller något annat kul som ni vill fråga. Och glöm inte att gilla den här videon och prenumerera på min kanal, så syns vi helt enkelt nästa gång. Hej då! Yeah.